Jag slutar med att titta på hur den här rekursionsformeln för koefficienterna leder till att vi kan få ett analytiskt uttryck för energin. Vi har som tidigare sagt att vi kräver att den här vågfunktionen ska vara normaliserbar. Vi har ju redan hittat att det finns en exponentiell term som potentiellt ser till att vågfunktionen klingar av för stora y. Men vi har problemet med den här summan som är oändlig. Det vill säga den kommer innehålla termer som är y till m där m går emot oändligheten. Och därför så konstaterar vi, precis som är skrivet här nere, att i gränsen så måste den här koefficienten gå mot noll. För ifall vi bara betraktar den utan att summan är terminerad så ser vi då att i gränsen så kommer den här koefficienten också gå mot oändligheten. Och vi kan inte ha att så i fallet. Så för att undvika detta så kräver vi att någonstans så måste koefficienterna bli noll. Och det sättet som vi kan uppfylla det villkoret, det är ifall det som står här i täljaren är noll. Det vill säga att det krävs att någonstans att det finns ett epsilon utav n som är sådant att den exakt har värdet 2, n plus 1. Och detta leder i sådana fall till att när summeringen har kommit upp till där m är just lika med n så får vi att koefficienten är 0. Och rekursionsformen är så konstruerad att det betyder också att alla efterföljande koefficienter är 0. Så nu har vi fått ett exakt uttryck för vad epsilon n är. Och sedan tidigare så hade vi skrivit ner ett uttryck för vad epsilon motsvarade. Så att det här ger, bara på grund utav att vi vet att de här vågfunktionerna måste vara normaliserbara. Att 1, att energin är kvantiserad. Och det visste vi kanske redan innan eftersom vi insåg att det här var ett bundet tillstånd. Men vi har dessutom ett analytiskt uttryck på vad den här energin är. Utan att vi för den skullen tvunget vet hur de här koefficienterna ser ut. Hur de här polynomen ser ut. Vi tar och noterar att det här energiuttrycket har många likheter med partikeln i lådan. Jag har skrivit ut de två uttrycken här. Dels har vi då uttrycket här för partikeln i lådan. Och dels har vi uttrycket här för den harmoniska oscillatorn. Till exempel då den som man finner i ett diatomärt system. Och vi har kvanttalen här på vänster sida så startar de från 1. Och här från höger sida så startar de från 0. Vi konstaterar att i båda fallen, partikeln i lådan och den harmoniska oscillatorn, så är båda systemen bundna. Och därför så är energin kvantiserad. Och i båda fallen så är den lägsta energin skild ifrån 0. Där är dock skillnader, till exempel här, partikeln i lådan, så är det ett kvadratiskt beroende med avseende på kvanttalet. Medan här till höger så är det ett linjärt beroende på grund av kvanttalet. Vi har ett linjärt förhållande. Här är en schematisk bild på potentialen. På x-axeln så har vi displacementet ifrån jämviktsavståndet. Och på den här axeln så har vi energin. Och här ser vi då att i den här potentialen så finns det dels ett lägsta tillstånd som motsvarar en energi som inte är lika med 0. Och att vi sen finner att alla
tillstånd ligger på ett och samma avstånd ifrån varandra som utsvarar h-omega. Och där kommer vi nu ihåg att omega var ju då kvadratroten utav kraftkonstanten över den reducerade massan. Det här med att vi har den reducerade massan i omega gör ju att vi redan nu kan börja säga saker om till exempel så kallade isotopeffekter. Där vi byter atomkärnan från en isotop till en annan isotop och på så sätt påverkar massan för den ena eller den andra eller båda atomerna samtidigt. Så till exempel så kan vi då skriva ut om vårt energiuttryck för det nte vibrationstillståndet. Vi tar och ersätter omega med de konstanter som den egentligen borde på. Det vill säga kvadratroten av kraftkonstanten genom my. Den reducerade massan. Här har jag skrivit ut uttrycket för den igen. Och vi konstaterar att när m1 eller m2 ökar, så ökar också den reducerade massan. Och det här leder till exempel att nollpunktsenergin minskar. Eftersom vi då ska dividera med den här i kvadratuttrycket. Det leder till två saker. Dels så förstår vi att dissociationsenergin ökar. Eftersom nollpunktsenergin minskar, så kryper vibrationstillståndet längre ner i potentialen och har därför en längre väg att komma upp till dissociationsgränsen. Vidare så leder detta också till att typiskt reaktionshastigheter minskar eftersom dissociationsenergin eller aktiveringsenergin ökar. Detta leder då till att komplexet eller molekylen är mer stabil än ifall det var motsvarande reaktion för en molekyl med de lättare isotoperna. Och det här leder också till när vi ökar massan för en av atomerna att vi ser att vibrationsövergångarnas energiskillnad minskar.